superlativ bestämd form. Vi ska nu titta lite på adjektiven och hur de böjs i superlativ bestämd form. För de regelbundna adjektiven så har de ändelsen e i superlativ bestämd form. Här kommer några exempel. Tulpaner är de finaste blommorna som finns, tycker jag. Min arbetskamrat är den snällaste jag någonsin har haft. De billigaste tomaterna kan du köpa på Helens Närlivs. Saffran är den dyraste kryddan i världen. För de övriga adjektiven, till exempel de som byter vokal eller de som du böjer med mer och mest, de har ändelsen A i superlativ bestämd form. Och här kommer några exempel på det. Jag tycker att Star Wars är de bästa filmerna. Den längsta tågresan som jag har gjort tog 14 timmar. Du är den mest solidariska människan som jag känner. Den största ön i Sverige heter Gotland.